Ja, men hej och välkommen till den här dagen som kommer att handla om minifiering av resurser som finns på webbsidan. Minifiering är olika tekniker som vi kan använda oss av för att minska helt enkelt den överförda mängden som vi kommer att behöva överföra till eh, våran klient för det här. Vi kommer att kika på lite olika praktiska exempel på hur vi gör för att minifiera och eh, mycket annat. Men börja från början. Vad är då minifiering för någonting? Minifiering handlar helt enkelt om att ta bort saker och ting ur min källkod som inte är nödvändig för den som ska titta på. Det hela. Exempelvis så låt oss säga att jag har en stilmall och i min stilmall så har jag skrivit massa kommentarer. Jag har eh, gjort det ena och det andra. Jag har massa mellanslag och tomrader och blankrader och stora kodstycken som är bortkommenterade och så vidare. Minifiering den ser till att ta bort alla sådana grejer. Jag komprimerar helt enkelt min fil utan att för den sakens skull ändra någonting i filen. Jag tar bort saker och ting som helt enkelt inte är viktigt. Det här kan faktiskt minska ner en fil en hel del faktiskt. Minifiering förutsätter att jag har en fil som är i ett fullt läsbart format och eh, när jag är färdig med minifieringen så kommer samma sak exakt att skickas till besökaren fast på ett kortare beskrivet sätt helt enkelt. Vi kommer att prata lite grann om det här idag. Jag kommer även att visa lite exempel på hur vi gör för att minifiera saker och ting. Det finns en del saker som eh, är bra med att minifiera. Jag kan minska filstorleken exempelvis genom att ta bort saker som inte används i filerna. Jag kan, I och med att jag använder mig av mindre filer så blir ju naturligtvis laddtiden på saker och ting kortare. Ju mindre filer jag behöver överföra det så snabbare laddtid får jag. Eh, ju mindre saker jag behöver överföra desto mindre bandbredd behöver jag för att kunna driva min sida. Eh, ja, om jag har mindre filstorlekar så är det naturligtvis så att det är mindre data som behöver överföras till andra sidan. Vilket naturligtvis kan reducera kostnaden för hur mycket jag behöver betala i månaden för mitt webbhotell exempelvis. En eh, sak som eh, är extra känslig vad det gäller just eh, hur mycket data som behöver överföras och eh, på vilket sätt som eh, det hela renderas på är ju såklart i mobila enheter. De flesta mobila enheter har ganska snålt med både bandbredd och eh, prestanda överlag så störst skillnad får jag ändå på mobilsidan. Genom att minifiera mina filer ihop med andra optimeringssaker som jag gått igenom så kan jag då få små och lätta och trevliga filer som jag levererar till mina besökare. Allt är dock inte guld och gröna vad det gäller att skogar vad det gäller att minifiera saker som finns. Det finns naturligtvis en del nackdelar också med att minifiera filer. Om du har sett en minifierad fil någon gång så inser du att felsökning i den här filen kommer att bli avsevärt svårare än vad det kanske behövs. En CSS exempelvis som är minifierad blir väldigt svår att läsa. Att hitta buggar i kod som har blivit minifierad är nästan omöjligt. Faktum är att jag skulle till och med vilja tippa över lite grann och säga att det är omöjligt att hitta bugg i minifierad kod. Att underhålla kod som är minifierad är också en väldigt, väldigt svår grej. Som tur är så även om du till besökaren levererar en minifierad kod så är det väldigt lätt att avminifiera den. Som du antagligen vet så är Prettier ett väldigt bra plugin till Visual Studio Code och om du helt sonika tar din minifierade fil, klistrar in den i Visual Studio Code och spara filen med Prettier installerat naturligtvis så får du en ominifierad version och plötsligt så blir den både läsbar och möjlig att debugga i. Vi kan minifiera allt möjligt faktiskt. Allt som vi skickar till en webbläsare kan vi minifiera. Om du exempelvis har JavaScript så finns det ett plugin som heter Uglify.js som ser till att helt enkelt minifiera eller gör JavaScripten än mer ugly. Så UglifyJS är ett mycket bra sätt som man kan använda sig av för att minifiera JavaScript med. CSS Nano gör samma sak fast med CSS istället. Du skickar in CSS till CSS Nano och ut kommer en minifierad version av din stilmall. Det finns även någonting som heter HTML Minifier som gör precis samma sak fast med HTML istället. Så där har vi tre exempel på minifierare du kan använda det av för både JavaScript, CSS och HTML. För att titta på ett litet exempel hur det kan bli om du minifierar CSS. Så till vänster i bilden här så har vi lite original CSS. Det ser ut på det där sättet helt enkelt. Den CSS till vänster den är läsbar. Jag kan se vad det är som händer. Den är strukturerad och allt möjligt. Den är dock ganska så lång. Om jag kör den här CSS genom en CSS minifier Så får jag ut det som vi har på högersidan i bild här. Absolut inte läsbar på något som helst sätt att hitta ett fel eller att modifiera den där koden är ju nästan en omöjlig uppgift. Men den är minifierad. Mindre än så där kan inte CSS-filen bli. Minifiering av de här sakerna kommer inte att medföra att någonting i koden ändras. Det vore ju tråkigt att byta namn på exempelvis ett, ett namn på en klass i min minifierade kod när HTML-koden fortsatt har kvar det gamla namnet. Så det där, kära du, är ett exempel på hur minifiering kan gå till och allt som du kan skicka till en webbläsare HTML, CSS eller JavaScript. Allting kan du minifiera. Även om du har möjligheten att minifiera så kan du definitivt också, du har ju alltid originalet kvar så att säga. Även om du blir av med kommentarer och sådana smarta saker och en del struktur också. Du blir ju av med det när du minifierar så se till att spara en kopia av ditt original bara och sedan är det nog bara att minifiera på. Det sparar en hel del bandbredd. Jag lovar, det kommer du att se också när du testar det här sen. Tack för mig.